fotat med dina egna nudes någon gång? Ja, det har jag. Jag träffade en tjej på Tinder. Vi utbytte ju en del bilder med varandra då i sånt syfte. Vad fan, ett expose-konto addat mig och hotar mig med att sprida runt mina bilder. Jag vet var du bor, din adress, jag vet vilken skola du går på. Och så här, om du inte skickar det här så kommer jag liksom läcka till min familj, till min skola. Det var sommar och då addade ett snapkonto mig som hette typ expose. Först hade de skickat en video när jag hade sex med en kille. Och de skickade den och typ sa att om du inte skickar fler så kommer vi lägga ut det på vår story. Alla kommer få se typ. Jag bara, men what the fuck? Liksom, vad håller du på med? Och jag lägger ut på min story att ta bort den här personen för att han eller hon liksom sprider bilder och lägger ut på storyn. Och då svarar jättemånga från min stad att men gud, det har hänt mig med. Exakt det här kontot har skickat mina bilder och liksom skrivit att jag ska skicka fler. Så jag skriver till det här expose-kontot, sitter typ en timme och skriver med den här personen om att du måste lägga ner det här. Alltså du kan inte hålla på så du förstör folks liv. Det är fucked up det du håller på med. Folk begår självmord av det här. Och den här personen svarar med, men skicka fler bilder, annars sprider jag det. Jag bara, okej, sprider. Och då skriver den här personen att jag är kär i dig. Jag kan inte sluta tänka på dig. Och jag blir sån här, okej. Och sen skriver jag liksom, ta bort bilderna, ta bort kontot för du förstör folks liv. Och till slut så tog han bort kontot och skrev förlåt till alla. Men ingen vet fortfarande vem det är. Efter att när filmen spelades in så han jag låg med hade spridit runt videon till hela Göteborg. Och sen så blev det så att någon fick tag i videon och sålde den till en människa för 50 kronor. Nej, men alltså jag tycker det är sjukt beteende. Man förstör ju verkligen någons liv. Efter att allt det här hade hänt så jag blev ju jättedeprimerad. Jag tänkte ju liksom på att ta mitt liv. Flera gånger. Jo, men den har väl fått mig att aldrig mer skicka bilder till någon. Inte ens till folk man litar på. För att man kan aldrig lita på en människa till 100%. Det var några år sedan jag träffade en tjej på Tinder. Och sen så började vi skriva mer och mer. Och sen så träffades vi också. Vi hade aldrig riktigt, men vad ska man säga, en kärleksrelation blev det aldrig. Vi hade bara en bra KK-relation, om man vill säga det. Vi utbytte ju en del bilder med varandra då i sånt syfte. Hon skickade lika mycket som jag också gjorde. Och det är ju därför man också blev så förvånad eller så chockerad när det hände. Men helt plötsligt då en dag så fick jag ett sms av henne att nu kommer jag kräva dig på 5000 kronor och om du inte skickar det till mig så kommer jag skicka alla de nudes och videos jag spelat in på dig till alla dina vänner och all din familj. Och jag blev ju helt ställd i den stunden. För jag kände bara, vad är det här? För det här var inte en person, det är liksom ingen scammer. Jag har träffat den här personen på riktigt, så jag vet att den här personen är den hon är. Och nu har vi haft en bra vänskapsrelation i över 3-4 månader och sen helt plötsligt så ska du försöka kräva mig på pengar. Och jag fick total panik i hela kroppen och kände att det här var ju mest förlöjligande jag någonsin varit med om. Men jag bara skrev, vad menar du? Alltså vad är det här typ? Jag trodde ju hon hade blivit hackad eller någonting. Hur som helst så fortsätter hon ju då att försöka kräva det här och skickade även röstmeddelanden som visade på det var ju samma röst som jag då hört hela tiden. Men jag blockade henne samma dag efter jag försökt att förstå varför. Under ett par veckor så skapade hon bara nya konton för att fortsätta. Och jag funderade ju på att ge henne pengarna, men jag hade inte den ekonomiska situationen heller just då, därför jag var student just då.
Så jag kunde inte bara skicka 5 000 till vem som helst. Om jag skickar de här pengarna ändå så känner jag inte mig trygg av att hon skulle ta bort dem heller. Jag fick ha ett av de värsta samtalen jag haft med mina föräldrar. Försöka förklara att det här kan hända på något sätt. Det blir ju djupt skamligt i en själv liksom. Men samtidigt så tror jag att det är jätteviktigt att prata om det och viktigt att visa att man får våga stå på sig själv och våga berätta om det man gått igenom. Vad jag vet så spred hon aldrig några bilder. Vem vet om det är någon som har fått det skickat till sig. Men ingen har sagt till mig att de har fått det skickat till sig i alla fall. Jag var 13, jag var uppvuxen i en kristen familj, jag var bög men hade inte kommit ut och var livrädd för att folk runt om mig skulle få reda på. Så jag sökte liksom kontakt eller ville träffa andra homosexuella på något slags webbforum. Men jag träffade en snubbe som skrev att han var typ 30 någonting, minns inte exakt. Han visste att jag var 13. Ja, men vi hade ett kontakt liksom ett tag och han blev väl typ på något sätt ändå typ en viktig person för mig. Känns nice att typ ha någon som jag kunde relatera till och som jag kunde typ prata om saker med. Som jag typ inte riktigt kunde ta med familjen eller kompisar. Efter några veckor så bad de mig skicka nakenbilder. Och jag hade aldrig gjort det innan och det kändes väldigt läskigt. Men samtidigt också rädd att han typ skulle säga, inte skulle fortsätta skriva med mig ifall jag inte gjorde det. Han pressade mig väl en del eller sa så här, kom igen, jag kommer liksom inte säga till någon, ingen kommer veta, så jag tycker det är så fint typ. Bara jag kommer se den här, ingen kommer få reda på det. Så till slut så gjorde jag det. Sen nästa tillfälle frågade om det igen. Han ville att jag skulle skicka videos där jag typ poserade på olika sätt. Eller bilder där jag poserade, gjorde saker som jag inte liksom egentligen var bekväm med eller ville göra. Och då svarade han med att så här, jag vet var du bor, din adress, jag vet vilken skola du går på. Och så här, om du inte skickar det här så kommer jag liksom... Den första noden jag hade skickat skulle han då läcka till min familj, till min skola. Det var det värsta jag kunde tänka mig. Att min familj skulle få reda på att jag var bög. Och också liksom att folk, min skola, min familj skulle se en nakenbild på mig. Det känns ju inte heller jätteroligt liksom. Så jag gjorde det som han sa. Jag försökte säga till honom att jag verkligen inte ville liksom, men det spelar ingen roll. För han hade ju makten liksom. Efter ett tag så bestämde jag mig för att blocka honom. Och tack och lov så kom inte bilderna till skolan eller till familjen. Då känner jag att liksom jag själv försett mig i den här situationen och att det var mitt fel. Men liksom nu i efterhand så är det väl bara, fuck, jag var ett barn, jag blev utnyttjat liksom. Skulle du kunna skicka nudes idag? Ja, det händer absolut. Men sen tänker jag att de allra flesta förstår väl att det är personen som sprider nudesen som gör något fel. Eller liksom att skicka nudes är vanligt, så man ska inte känna någon skam över det.